Tjena. Tänkte ställa lite frågor. Ta bort med kameran. Fredrik, får jag ställa en fråga till dig? Det beror ju på. Men om du makar in det lite igen. Alltså jag har ju inte tänkt det. Sändas i något tv-program eller dylikt. Nej, men det är inget tv-program, jag lovar. Jag är säker. Tänkte... Och ingen utvecklings... Hur mycket väger du? Ja, hur mycket jag väger? Jag måste väl väga kring 81, ska jag tro. 81 vadå? Kilogram. Kilogram. Kan du säga hur stor din hårddisk på datorn är hemma? Ja, den är ungefär, jag skulle gissa, 1 kubikdecimeter. Hur stort minne är det på den då? Ja, det minnet kan vara någonstans 20 gigabyte. Okej, har du någon hårddisk på din dator? Jag hoppas det. Ja, det har jag. Hur stor är den? Den är, som Björn sa, man kan ange i olika storlekar, men du tänker väl på minnet. Så det har jag 160 gig som det nu heter. Vad är gig? Alltså gig, vad du menar, prefixet gigabyte menar du? Gig är väl 10 upphöjt i 9. Så det är väl miljarder byte. Kan du säga någonting som är, använd ett prefix och säg någonting som är så sjukt litet som du, det minsta du kommer på. Hur skulle du beskriva det då? Ja, det är ju de här små, alltså när man tar de prefix pico, nano, alltså pico är det 10 upphöjt i -18, va? Alltså 0,000018 och så finns det 18 längst bak där någonstans. Men nanometer och vad har vi med? Finns det någonting som är nanometer? Vad säger du? Jag tar ett exempel. Ljusets våglängd anger man ju i nanometer. Synligt ljus är mellan 400 och 700 nanometer. Är det litet eller stort? Ja, det är ganska litet. Som Fredrik sa, nano är ju miljarddel. Så det är ganska korta sträckor vi pratar om. Ja, vi kanske ska prata kort istället. Det kanske vi ska göra. Okej. Vi kanske ska ha en radio. Okej, jag tänkte ställa en fråga bara lite snabbt här. Du vet Radio Rix? Det är någon känd radiokanal som spelar musik och ja. Poplåtar och sånt där. Mm. Så här, vet du vilken frekvens de sänder på? Ja, vad kan de sända på? 100 någonting? 100 vad då? 102. 102 fläskfiléer eller? Megahertz. Megahertz. Tror jag. Megahertz. Då går vi vidare. Josefin och jag står här och snackar lite skit. Och nu så tänkte jag fråga henne så här. Men Haga och Brentis, hur många gånger bättre är Haga än Brentis? Ja, vi är 58 miljarder miljoner gånger bättre än Brentis. Varför då? För att de vinner ju aldrig, så det är det så att vi är snyggast, bäst och starkast då? Snyggast, bäst, starkast, vackrast, underbarast. Ja. Okej. Okay. 440 hertz. Med andra ord ett strukna A. Samma ton som man hör i telefonen för övrigt. Synligt ljus mellan 400 och 800 nanometer.